Herregud, vilken skillnad det är att rida på Welsh Pony efter att ha haft med både Lusitano och Jorvikisk Pony ute på vägarna. Det är sån otrolig skillnad mellan hästarna nu då animationerna blir bättre och bättre för varje häst som släpps. Och sen blir ju kropparna också ganska mycket bättre numera då spelet börjar liksom känna in sig själv i den stil som det vill ha. Just idag har vi verkligen fått pinta för att vi ska prata med James. Han har ett litet problem och vi ska hjälpa honom lösa det. Och James har vi här förstås, precis som vanligt. Han har massa ärenden och katastrofer och allt vad det nu är. För någon har riktat falska anklagelser mot James och han har ingenting med saken att göra. Vi är ju vana vid att om saker går snett här så är det ju James fel. Så det är ganska lätt att skylla på honom. Men tydligen är han på väg att få en officiell varning från någon affärsadministratör. Han är helt förkrossad. Han kan ju inte tjäna några pengar ifall det blir så här. Så vi kanske skulle försöka hjälpa honom trots att han tycker att det är billigare att be mig om hjälp än att hyra en advokat. Så här är vi i alla fall administratören. Så vi går och kikar med honom och ser vad vi kan tänkas komma fram till. Och ja, vad säger vi om honom då? Han står och hummar lite grann. Och säger att han har väldigt viktiga ärenden att diskutera med James. Så att jag får hålla mig åt sidan. Men vad är det han har gjort vill jag veta. Och han säger att om jag lyssnar så får jag veta allting. Så han har ett snack med James. Problematisk situation säger han. På den senaste tiden så har han fått höra massor av att James missköter sig här nere. Att han säljer material av dålig kvalitet, det får vi hålla med om. Att han tar utlösa priser, kan vi hålla med om. Att man får ut för lite av det man betalar för, kan vi hålla med om. Men det är inte alls det som är problemet. För att grejen är det att vägarna mot Fort Pinta har blivit jättedåliga. Och det vill de skylla på James. Och stackars pojken kan ju inte, han kan ju faktiskt inte vara ansvarig för vad som händer på vägen. För han är ju barn över fortet och han beställer ju visserligen in saker. Men han springer inte runt där själv. Och då så säger folk att på grund av att James jobbar så hårt för att få hit folk så är det därför som vägarna blir så dåliga. Så då är det indirekt James fel. Som vi ser här så ser vägarna hemska ut. Det är massa små hål och grejer i vägen. Och så här kan vi ju inte ha det. Det blir ju jättefarligt om en häst går ner och ser ett hål där. Och vi kanske till och med måste ställa in bussarna mot Jorvik City ifall det fortsätter. Så vi måste hitta på någonting för att lösa det här. Och James får ju panik då för att höra att han kanske inte får sälja någonting mer här. Regler är regler, säger administratören. Så James, vad gör vi nu? Och han blir ju helt förkrossad. Han ska förlora sin affärslicens. Det här kan han inte vara med om. Stackars barn, han är ju i spillror. Så vad gör vi? Vi kanske skulle ut och utforska lite grann och se hur det faktiskt ser ut. För jag har inte varit där och liksom sett allting själv. Jag redde förbi på vägen hit men då såg jag faktiskt inget. Så vi tar en sväng ut och Jim Strömstallen här som vanligt och jag stiger ut på vägen. Och ja, vi kör. Gud vad kul det är på lite att hon är snabb. Jag tycker mycket om de här hästarna. Särskilt traven tycker jag är jättefin. Och ser lite trav. Jättetrevlig trav. Och sen snabba galoppen. Vet jag inte riktigt. Huvudet är det ändå som pågår med. Men jag tycker om de här hästarna jättemycket. Så okej, vi följer spåret av hål här. Och ser ifall vi hittar någonting. Det är ändå här ute kutar. Se upp för bussen. Mycket skräp på vägen också. Såg ni det? Här är fortfarande massa hål här uppe. Gud vad långt det sträcker sig. Ah. Det gör ju ingenting ifall jag går ner i hålen. Men det är inte så snällt om jag med flit drar ner min häst här i. Oj, vägen är ju jättedålig hela vägen hit. Så på väg mot Småland verkar vägen se bra ut. Men inte hitåt.
Så vad har vi här? En GD-arbetsplats? För här tar spåren slut. Så nu känns det som att någonting är lite fuffens här. För att James hyr inte in GD-gubbar oavsett hur snål och girig han är. Och även oavsett hur många hästar han hyr ut också så kan hästarna inte orsaka det själva. Så GD-gubben här borta tycker jag att vi tar ett snack med. Hörru, Rävis, kom. Du kan ju inte vara där nere och bråka. Och han är väl inte jättenöjd med att jag står här heller. Och han har kafferast dessutom. Det bryr mig faktiskt inte om. Jag vill bara veta vad som pågår. Han håller på med hemskt viktiga saker för GD. Men... Han vill inte snacka med mig. Han har ju kafferast. Men vägen är jättedåligt skick. Och... han är inte så villig att titta mer på saken. Särskilt för att det inte har någonting med honom att göra, säger han. Så... Det här är ju jättekonstigt. Så om vi går till närmaste grannen och ser ifall han vet någonting. Och det är alltså Barney. Så vi drar bort till Barney här borta vid silon och så ser vi ifall han har sett något. Han är ute på sina fält typ hela tiden. Så han kan ju faktiskt både ha hört och sett saker. Nu får jag gå till helt fel håll. Jag tänkte bara att du skulle till Steve av någon ledning. Men här borta bor ju Barney. Sådär. Och det är hål och skador i vägen till Fort Pinta. Stora hål och möjligt skräp på vägen. Oh, herregud. Och att du är turisternas fel låter ju jättekonstigt. Så vad har Barney att berätta om det här då? Jo, han går ganska ofta på den här vägen för det är ju liksom en av de få gångvägar som finns runt silon. Och han har inte sett sina skador tidigare heller. Så turistbussar och uthyrda hästar låter ju jätteskumt. Det är ju de som har gjort det här. Särskilt med tanke på hur stora hålen är. För att det är ju inte, de är ganska mycket mitt i vägen. Bussarna kommer ju inte liksom dra upp de hålen. Och enligt Barney så dök den här GD-gubben upp för några dagar sedan. Och någonting verkar vara skumt. För det känns som att han bara sitter och väntar på någonting. Och sa att han hade kafferast. Och det är faktiskt väldigt konstigt. För om man jobbar för GD så får man inte kafferast. Liksom, vi har ju Mr. Campbell och Miss Drake som sköter det där. Och de är ju vedervärdiga chefer båda två. Och han har inte hört några maskiner heller. Så någonting är ju jättekonstigt. Så vi får kika lite grann på vad det är som händer där borta. Men har vi någon ledtråd kanske på liksom... vad som händer där borta? Men han kanske har en ledtråd. För det är så att Barney och Steve tar efter promenader tillsammans. De är ju nära grannar och rätt bra kompisar. Och de har båda kossor, de behöver rasta. Och Steve har en kamera, så ibland tar de lite bilder när de är ute och promenerar. Och då råkar de ta en bild där ganska nära där GD-gubben hänger. Så vi kan kika på kortet som blev. Och se vad vi kan tänka oss hitta. Han har gömt fotoalbumet någonstans som vanligt. Åh, Barney. Så om jag får hoppa av. Ska vi se här då. Någonting? Nej. Varför lägger man ett fotoalbum bland en massa säckar? Barn, är du inte klok? Den här maten måste ha blivit så dålig. Jag gjorde uppdraget för typ 3 år sedan. Inget fotoalbum. Där, ja. Gå tillbaka till Barney. Sådär, då har vi inte fått ordning på det. Och här är fotot som de tog med kameran. Och Barney ser ingenting konstigt, men om jag tittar så ser vi här ett underbart foto. På Barney som råkar sätta sig på en ko och Steve ser lite glad ut. Vem tog bilden? Var det en ko som tog den eller? Så vi ska få se, det är 2 stycken ledtrådar i bilden som kan vara lite konstiga. Jag tycker att det där är lite skumt. För det är ju en... Ett kolhuvud. Dessutom ser vägen helt fräsch också. Vägen är jättefin. Men...
Två ledtrådar, vad sjutton är det mer? Där borta står en gubbe. Där är han. För det ser ut som att han håller på att stänga in något i containern. I containern? Vad hittar han på med den? Varför skulle GD förstöra vägen? Det är ju en bra fråga. Men det finns en annan förklaring, säger Barney. För det kan ju vara så att jordekorrar har varit i farten. Med tanke på kolhuvudet där också så är det ju ganska rimligt. För ifall de letar efter mat kan de gräva enorma hål på väldigt kort tid. Men varför skulle de ut i vägen? För där finns ju verkligen ingen mat och det vet ju de också. Så vi kan ju gå och snacka med Steve för att han är ju jordekorsexperten på det här bygget. Och de går alltid bort till honom och äter ändå för han ger ju alltid dem mat. Han är ju, Steve är ju världens sämsta människa på att bli av med skadedjur, för han matar dem bara istället för han tycker om dem för mycket. Vilket passar bra för oss nu, just för att han kan mycket om dem. Så vi tar den här vägen som jag hade tänkt ta förut. Jag skulle till barnen egentligen. Och så går vi och snackar med Steve. Tjena Steve. Han är glad att jag kommer hälsa på. Det är roligt. Hål i vägen. Ja. Då vilka er som brevbärare ibland har han hört. Ja, det stämmer faktiskt ganska bra. Jag ska få lite sallad och mat och ekorna med. Ska vi se att de dyker upp. De hoppar upp på sina hål. Det är välkommen. Så ponnyt får stanna här. Vi går och kastar iväg lite kol. Men inga ekorrar som kommer upp. De brukar poppa upp fort som 17 när vi kommer att lämna mat åt dem. Så vad har de tagit vägen? Hepp, det här känns ju väldigt skumt. Och Penny blir ganska frustrerad över det här också. Var är ekorrarna någonstans? Ja, Steve, hjälp! Var är djuren? Ja, jag vet ett djur i alla fall. Det här var ett. Nej, men okej, på allvar. Vad har hänt med ekorrarna på riktigt? Inte en enda jordekorre förutom min egen. Vad är det som händer? Jag hoppar upp på ponnyt igen så kan vi ta med oss henne direkt vi ska iväg. Och Steve blir lite ledsen för han tycker ju om sina jordekorrar ganska mycket. Men jag kan ju gå runt och leta lite grann. Så vi får se. Och om de hittar någon bra ställe att bo på behöver vi tvinga dem tillbaka. Så vi börjar leta vid deras boningshål. Och så får vi se ifall vi hittar någonting på vägen. Det är jättekonstigt här. Kom nu rävis! Så ett spår av salladskål leder bort från gården. Ditåt. Och nu behöver jag inte klicka på det här, utan jag kan bara rida rakt på det. Vilket är skönt, så slipper jag sitta och vifta med datamusen. Så upp på vägen här. Och upp där, oj. Och där. Vi börjar ju närma oss GDs arbetsplats nu, vet ni. Här har vi ett hål. Och en ekorre! Vi hittar dem. Men jaha. Så det är ekorren som har grävt upp där. Så det är ju inte James fel. Men vad sjutton gör de här? Så det verkar ju lite grann som att de blev hitlurade med sallad för att börja gräva här. Det är dags att vi snackar med GD-gubben igen och ser vad han har att säga om det här.
ni med det, kom ni? Ja, tillbaka igen. Han är inte jättenöjd över det. Men jordekorrar, säger han, det finns ju inte här. Stämmer inte riktigt du? Jag vet att det finns jordekorrar här. Han säger att han hatar dem, för de är fula. Du kan vara ful. Snäll mot ekorrarna. Han ska arbeta med icke-jordekorrelaterade arbetsuppgifter. Och så vill han bara kasta ut mig. Men om jag kan lura bort honom på något vänster. Du med smiter ut här bakom honom. Det här går ju att glida in. Han är inte den smartaste kniven i lådan. Skulle man kunna säga ifall man nu inte vill säga ordspråk på rätt sätt. Vassaste kniven i lådan. Så de här kan vi ta och störa honom lite mer. Så vi kastar en av de här så långt som det bara går. Så kanske han går för att undersöka ljudet. Och då kan jag hinna titta på arbetsplatsen och se hur det ser ut. Okej, så plockar upp. Och ska vi ta en till eller? Nej, nu kastar vi bara långt som vi vet inte vad. Vad har gjort, Penny? Okej, grejgubben får ta ut efter det. Spring. Spring, sa jag, gubbe. Hepp. Och så smiter vi fort som 17 fram här. Han är iväg nu, va? Ja, bra. Och det är ekorrar där inne. Han har låst din ekorre i kortinen. Är den andra då? Aha. Mm-hmm. Så det är därför han kommer hit alltså. Hur duger det, gubbe? Det här kan vi ju inte hålla med. Alltså, vad gör du för något? Och han påstår att containerna är tomma. Det vet jag inte. Jag tänker hämta min ponny. Jag tänker inte gå med på det här. Jag ser lite mer skräckinjagande ut. Jag sitter på en häst som skulle kunna checka upp annars som helst. Han behöver inte veta att ponny är snäll. Arbetsmaterial. Ja, vadå? Sallader och ekorrar. Och han ska släppa ut dem, säger han. För han har nyckeln i containern i bilen. Och där försvann han. Ja, hopp. Gör det på lite. Nu får springa fort. Det är tur att jag inte har en långsam ponny längre. Oj, hoppsan nisan. Hur kan han köra och kasta grejer på mig samtidigt? Det här är mycket osäker körning. Hans körskollärare hade inte varit nöjd. Tror jag. Ifall det varit... Det var säkert typ Gavin i Jarlaheim som gav dem körkortet, jag lovar. För Gavin är helt blåst. Ahaha. Åh gud, han spurtar på nu. Viken i botten. Hur många tunnor har han plats med den här bilen egentligen? Okej, men så fastnar han i sitt eget hål. Och kraschar, åh herregud. Oh. Hur gick det? Han ser ekorrar. Hörru du, det här gick ju inte så jättebra, va? Varför drog du hit ekorrar för? Sabotera vägen så ingen kan skylla på GD. Ja, men så stick iväg du då. Åh, jösses. Jag får hitta bilnyckeln bara så kan vi... Eller nyckeln i containern så vi kan släppa ut ekorrarna. Och förhoppningsvis ta hem dem till Steve igen. Så jag lämnar honom där förhoppningsvis så han inte fått hjärnskakning. Stackars ekorrar instängda i mörk container. Nu ska vi skyffla ut dem.
Sådär ja. Så ut med er. Men de kan ju inte fortsätta gräva på vägen här. Vi kan ju ta med oss den här lilla ekorren och visa upp den så att vi kan bevisa att James är oskyldig. Så vi tar med oss ekorren. Sådär. Jag hoppar glatt ner i min väska, det är bra. Jag får bo där tillsammans med alla mina andra djur. Förhoppningsvis så fortsätter de inte gräva de där krypen nu. De kanske borde dra hem till Steve istället. Där får de mat, liksom, kontinuerligt. Ja, så GD-gubben har dragit. Jag tror inte det var så bra för honom att köra bil där han mådde sådär. Varför har vi ingen polis på Jorvik för? Jag skulle verkligen vilja dela in... Eller dela in... Skjuta in några GD-gubbar i fängelse, om man säger så. Så som de missköter sig så kan man inte ha det. Och vägen ser hemsk ut. Polisen behöver jobba lite hårdare på den här ön. Så då har vi ju den här ekorren för att förklara det här. Så nu kan jag prata med administratören. Och han kommer ställa mig lite frågor. För att ja, se hur det här fungerar. Så angående skadorna på vägen, säger jag. Så är de inte orsakade av hästar eller bussar. För det är jordekorren som ligger bakom det, inte exkonster. Och jag har bevis, jag har jordekorren. Och det var inblandade. Så James hade ju inte med det här att göra. Mm. Och så enkelt var det. Och alla skyllde på James, stackaren, som faktiskt var oskyldig för en gångs skull. För grejen var det att GD har velat spåra efter resurser runt Fort Pinta. Och administratören sa då nej, för att vi vill inte att de ska förstöra vår miljö. Och då har de börjat försöka sabba här för att lägga skulden på James istället, så de skulle få fortsätta gräva ändå. Så att administratören ska försöka få hem jordekorrarna och röja på vägen. Och James är släppt från alla misstankar. Perfekt. Så eftersom han inte är man nog att be om ursäkt till James, så får jag göra det åt honom. Fegis. Och han är nöjd som bara den. Förstås. Men jag kan tänka mig att ifall Gideon försöker sabotera för James, så kan han ge tillbaka 10 reservare. Så det här ska bli spännande att se. Men nu ska han ta hand om alla turister istället, så att de fortsätter spendera pengar i fortet. Och nu kan han börja sälja tröjor med jordekortryck och grejer istället. Så jag har hans eviga tacksamhet och en ekorretröja. Men han vill först inte ge mig en belöning, för han är ju rätt snål det här skrället. Men han har faktiskt redan hunnit fixa tröjor med jordekortryck. Så att jag får faktiskt den helt gratis. Så där. Och då är vi klara med dagens grejer. Tröjan ser ut så här. Jag tycker den är jättegullig. Den påminner ganska mycket om de här lite nya ekorrarna. Kanske inte riktigt som den här lilla saken. Men lite mer de här. Jag ser lite, att det är lite likhet. Skulle jättegärna ha en sån färg på de här nya fina ekorrarna. Ja, det var allt för idag. James har äntligen fått sitt rykte här lite rengjort. Det har ju varit tyvärr. Och vi har lyckats rädda vägen där borta, vilket är bra, så att häst, ryttare och bussar kommer fram utan problem. Och det var allt för den här gången. Förhoppningsvis ses vi nästa gång. Då hittar vi på någonting annat kul.